leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för Felix. Han leve. Hipp hipp hurra, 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 hurra. Grattis. Till födelsedagsparet från i Karlstad. Felix. Årskort i Färjestad. Vad har du att säga till dig själv när du tittar på det om 10, 20 år när du är 50 eller 70? Så här. Den hälsning. Jag hoppas du hade ett bra liv. Det var bra. Det är inspelat 26 april 2019 i året. Klart slut.